Vi har precis fått in data för nyanmälda arbetslösa, varaktiga varor och USAs BNP. Vad säger de här siffrorna och så hur ser du på landets tillväxt? Ja, siffrorna som helhet indikerar väl att det går fortfarande ganska bra för USA. Tillväxten ser ut att hålla i sig och även om BNP är ganska bakåtblickande så om man tittar på prognoserna som ligger bland annat från Atlanta Fed Nowcast så indikerar de en fortsatt god tillväxt in i tredje kvartalet. Och var det något som stack ut i dagens siffror? Det är väl möjligen då att BNP ligger historiskt lite högt. Men som sagt, indikationerna har varit att det går bra för USA och att tillväxten håller i sig. Och tidigare i veckan så fick vi producentpriser för både tillverkning och service. Och siffrorna de kom ju in hyfsat i linje även om de var något under prognosen. Samtidigt så kom nya husförsäljningar in starkare och över förväntan. Vad ser du som den största drivan och utmaningen i den amerikanska ekonomin just nu? Ja, den absolut största drivkraften i den amerikanska ekonomin det är ju hushållen och hushållskonsumtionen. Och siffrorna som vi har fått nu här på sistone indikerar att hushållen fortsätter att konsumera och därmed att tillväxten kommer att fortsätta att hålla i sig. Men det finns lite varningssignaler också och det får man inte glömma bort. Och det brukar se bra ut ända tills det inte gör det. Centralbanken Fed med Jerome Powell i spetsen, han sänkte ju räntan med 25 punkter i förra veckan. Är det rätt väg framåt? Ja, att han skulle sänka räntan det var ju inprisat av marknaden så att det kom inte som någon större överraskning. Sen var det ganska många Fed-ledamöter som nu indikerar att de vill avvakta, att det inte kommer fler sänkningar. Marknaden däremot fortsätter att prisa in ytterligare räntesänkningar och ja, givet hur det ser ut så kan det ju te sig lite konstigt att man behöver sänka räntan när det fortfarande är hög tillväxt och sådär. Men Powell har gjort tydligt att det är fokus på arbetsmarknaden och att man har tagit åt sig av de svaghetssignalerna som kommer från just amerikanska arbetsmarknaden. Och precis som du nämner amerikanska arbetsmarknaden, agerar han för sent med tanke på att man fick revidera ner siffrorna sist? Ja, det är det som är lite vanskligt för att de här siffrorna är ju inte faktiska siffror utan bygger på ledande indikatorer och prognoser och enkätundersökningar och sådär. Vad man kan säga är väl att den amerikanska arbetsmarknaden har hållit i sig under ganska lång tid och så nu plötsligt då kommer det lite svaghetstecken. Det finns också en historik av att centralbanken då agerar lite för tidigt, lite för sent, lite för lite eller lite för mycket. Så att jag tror man har bakat in det och givet det här enorma politiska trycket så kan det ligga ytterligare räntesänkningar i korten. Och vad förväntar du dig av fredagens PCE? Ja, i och med den här datan som har släppts så går det att ana sig till lite vad morgondagens siffra kommer att bli. Så jag förutspår att den kommer att bli relativt odramatisk. Och inflationen har ju inte visat några direkta tecken på att varken falla tillbaka eller att stiga ytterligare med någon större dramatik. Utan vi rör oss lite sidledes på en förhöjd nivå helt enkelt. Är oron för landets höga statsskuld befogad eller överdriven skulle du säga? Ja, det här är ett väldigt långsiktigt tema som återkommer i marknaden till och från. Det är inte ett problem förrän plötsligt så är det ett problem. Det var ett problem i våras, då oroade sig marknaden lite och indikativt så söker aktörerna i obligationsmarknaden en högre riskpremie vad det gäller då, för att låna ut pengar helt enkelt till vissa stater här framöver. Men just nu inget problem, men man kan nästan garantera att det vid något tillfälle kommer att dyka upp igen som ett orosmoment i marknaden helt enkelt. Och slutligen, hur ser er prognos ut på dollarn? Vi i linje med konsensus tror på en fortsatt dollarförsvagning, inte så dramatisk som den här rörelsen vi har sett under första halvåret, men likväl en försvagning. Tittar man på positioneringen i valutamarknaden så är dock positioneringen ganska ensidig och den ligger i linje med en fortsatt försvagning. Och när det ser ut på det viset att konsensus och positioneringen är överens så att säga, då brukar marknaden bjuda på något oväntat.